Vi fortsätter här med den tredje varianten av layoutmodell som vi kan använda oss av. Den här tredje modellen kallar vi för grid. Grid är ett mycket bra sätt att placera saker på. Med hjälp av grid så placerar du saker och ting på ett väldigt enkelt sätt. Vi kan jämföra grid med att om vi hade haft HTML istället så hade vi då skapat en tabell. Ni vet det där sättet som man skapade hemsidor på förr. Vi skapar en tabell och sen så placerar vi de grejerna i de olika cellerna i tabellen där vi vill ha dem. Grid är precis motsvarigheten till det. Det du gör i Silverlight-objektet är att du tar och skapar dig ett rutnät så att säga. Och sen så skapar du din objekt och sen så berättar du att dina objekt ska placeras i den och den cellen i det här rutnätet. Det finns två stycken properties som vi kan säga på varje objekt och det är grid.row och grid.column. Och med hjälp av row och column så bestämmer vi då i vilken cell, det vill säga i vilken rad och vilken kolumn som vi då ska ha det här objektet i. Så grid.row och grid.column är helt enkelt properties som vi kan ge alla objekt som finns inom grid så att säga. Grid-layouten är antagligen den mest flexibla utav alla layoutmodeller. Så grid-layouten är jättebra att använda sig av. Det är snabbt och smidigt och fixa i ordning en enkel struktur med grid. Nackdelen är att det kan bli lite komplext med grid. Anledningen till att det kan bli lite lurigt med just grid-layouten är att i grid-layouten, precis som alla andra typer av layouter, så har du möjligheten att nästla saker och ting. Det vill säga att om du har en grid layout så kan du i en cell i den griden lägga en ny grid och i den griden skapa celler. Vi ska göra allt det här. Det kan bli lite knepigt så att säga att förstå sig på var man har alla sina tabeller och var alla objekt är. Men likheten till HTML-tabellerna är komplett. Även i HTML-tabellerna så kan man ju skapa sig, som ni vet, tabeller i celler i en större tabell och så vidare. Det blir lite mer komplext men det blir mycket, mycket lättare att placera prylarna. Vi tar och tittar på hur det där skulle kunna tänkas gå till. Släcker ner den där och drar igång vår Visual Studio. Skapar oss ett nytt projekt. Det här projektet ska vara en Silverlight application. Vi kallar det här objektet för grid panel. Okej, igen. Vi har en grid och det är så att säga huvudgriden. Det är layoutroten på vår webbsida. Så det vi vill göra är att skapa oss ett nytt grid för att veta hur det här gridet ser ut, så kan vi väl ta och ge den här en viss bakgrund. Få till den där ordentligt också. Så, nu har vi då skapat oss en grid. Vi kan titta på hur den ser ut. Det bör inte se något annat ut än att den har en viss färg. Sådär. För att visa er lite tydligare hur det här ser ut så tycker jag det är trevligt att under det här gridet slå på Show Grid Lines. Show Grid Lines gör helt enkelt det att den visar upp en streckad linje var någonstans våra grid finns. Och det gör det lättare att se var någonstans vi har alla våra celler. Under utvecklingsfasen är det jättepraktiskt att sätta den här Show Grid Lines till True. Sen när vi släpper applikationen, då kanske vi vill stänga av den. Men i dagsläget är det smidigt om den är på. Då ser vi lättare vad vi håller på med. Vi befinner oss alltså i ett grid. Och i vårt grid så vill vi nu skapa oss rader och kolumner. Vi skapar oss rader och kolumner. Vi kan börja med att skapa oss rader. Vi säger grid.rowDefinitions.
Row definitions, här berättar vi vilka rader vi har och det gör vi genom att säga row definition helt enkelt och sen så berättar vi hur hög raden ska vara. Låt oss säga att vi vill ha en 70 pixel rad. Vi vill ha tre rader och tre rader, tre kolumner här säger vi. Så vi skapar oss tre stycken rader. De två ytterska ska ha höjden 70, men för raden i mitten, den vill jag ska kunna växa och bli så att säga resten av sidan. Om jag skriver en siffra här så blir den så hög, men om jag skriver en stjärna, då betyder det att skriver jag en stjärna där så betyder det att den tar den platsen som finns över så att säga och placerar sig i. Och sen den tredje raden ska även den ha en höjd om 70 pixlar. Nu har jag skapat mig med min row definition och jag har skapat mig tre stycken rader. Vi kan titta hur de här tre raderna ser ut. Här har vi tre rader på skärmen. Vi ser att vi har en sträckad linje där. Första raden har vi där uppe, den är 70 pixlar hög och sen så har vi då en show grid lines satt till true, därför ser vi den. Ner till har vi 70 pixlar från nederkanten och vi ser var någonstans vi har satt höjden på den här, därför att vi har en show grid lines true. Och mittenfältet blir i det här fallet den stora, därför att vi har ju satt att storleken är resten så att säga på den där. Det var det våra rader det. Dags att sätta igång med kolumnerna. Och kolumnerna, de skapar vi på samma sätt. Vi säger grid.columnDefinitions. Och våra columnDefinitions, vi vill ha tre stycken kolumner. Vi vill ha en som är jag kodar ur bild. Vi vill ha en column definition som är 150 bred. På liknande sätt en kolumn som är koda ur bild igen. En i mitten som tar upp resten av platsen eller övrigt av platsen och sen en kolumn längst till höger som blir även den 150 bred. Så där, nu har vi då skapat oss ett grid med tre stycken rader och tre stycken kolumner. Vi tittar hur det ser ut. Så där. Det är ganska tydligt här att vi har skapat oss ett grid som har just tre rader och tre kolumner. Och mitten cellen utav det här, den som vi har vid muspekaren där, det är den som tar upp så att säga resten av ytan. Hög tid att placera något i det här gridet. Det vi vill göra är att skapa oss lite knappar. Jag tänker mig att vi skapar en knapp i varje hörn. Och knapparna skapar vi inom vårt grid. Därför att vi vill ju att knapparna ska existera i vårt grid. Och av den enkla anledningen så lägger vi då inom vårt grid våra knappar. Vi skapar oss en knapp som har en bredd på 100. En höjd på 30. Den har en content. Låt oss säga att vi säger upp vänster som content på den där. Och för att berätta att den här ska vara upp vänster så använder vi rad och kolumn. Vi säger grid.row. Och berätta vilken rad den här ska vara på. Om vi vill ha det här objektet placerat längst upp till vänster så är det ju på rad 0. Och grid.column, kolumn 0. På det sättet så har vi då placerat ett objekt i
rad 0, kolumn 0. Vi tittar hur det ser ut. Vi ser att i rad 0, kolumn 0 så har vi då skapat oss en knapp. Upp vänster står det på knappen och blev ju otroligt vackert det där. Vi skapar lite fler knappar. Vi skapar oss en ny button. Lika stor. Den här vill vi lägga upp höger. Och för att få den upp höger så vill vi ha den på grid row nummer, har ni sett det? 0. Och grid column är lika med, har ni sett det? Bra, 2. Slut på den där och vi tittar på det. Vi har fått en knapp som är upp vänster och en knapp som är upp höger. Märklig stavning på höger där tycker jag. Ytterst märklig stavning. Vi tar och lägger på de andra knapparna också. Vi gör en button ner till också som har en vanlig bredd på 100, höjd på 30. Content säger vi på knappen ner vänster. Och den placerar vi i grid row är lika med, har ni sett det? 2. Och grid column 0. Alltså vi vill ha den till ner vänster. Det vill säga att vi har den i kolumn 0 och i rad 2. Och så skapar vi oss den sista knappen. Som då bör heta ner höger. Och som ni säkert har gissat så vill vi ha den på row 2 och kolumn 2. Dags att provköra detta mästerverk. Så, vi har här använt en grid layout. Vi har ett grid med 3 rader och 3 kolumner och vi har placerat 4 stycken objekt i varsin utav de här ändpunkterna som bildades av det här gridet. Gridlayouten är jättepraktiskt att använda sig av. Man kan snabbt och fint få upp en ganska enkel design med hjälp av gridlayout. Och eftersom den här gridlayouten är just enkel och harmlös så verkar det vara hög tid att krångla till det lite grann. Den stora cellen i mitten där, den ska vi leka med. Det jag vill göra i den här stora cellen i mitten är att jag vill skapa mig ett grid i det här gridet. Och det jag vill ha i det gridet är ytterligare lite knappar och grejer. Eftersom jag vill skapa mig ett grid i detta grid så ser jag då till att finnas inom den här gridden här, va? Och inom den här gridden så vill jag skapa mig en grid och placera den i rad 1 och kolumn 1. Även i det här fallet så vill jag kunna titta på mina gridlines så jag vet vad jag håller på med och vi kan väl ta och skapa oss en annan bakgrundsfärg på den där. Så att vi ser vad det är för någonting vi håller på med. Vi har skapat oss ett grid inne i detta gridet, den stora cellen i mitten. Den har den anledningen att vi säger ju grid row är lika med 1 och grid column är lika med 1. Och detta säger vi i den här gridet som vi gjorde här uppe. I det gridet som vi placerade våra knappar i det gridet så väljer vi ut rad 1 kolumn 1, det vill säga den stora klumpen i mitten. Och i den här placerar vi helt enkelt något. Och det vi placerar är ett, hör och häpna, grid. Så vi säger grid.rowDefinitions
Även i det här fallet så vill vi ha tre rader och ett par kolumner. Vi säger row definition height är lika med. Vi kan göra tre stycken som är lika stora. Så vi säger height stjärna på dem. Så vi skapar oss här tre stycken rader. Storleken på raderna är stjärna på allihopa, det vill säga de kommer att vara lika stora. Efter vi har skapat våra rader så är det väl dags att skapa lite kolumner också. Grid.column definitions. Och vi vill skapa oss ett par stycken kolumner här. Vi säger att de ska vara lika breda. Båda två. Sådär. I och med att vi använder den här rätt så sköna editorn för att skriva våran text så har vi redan fyllt på med att avsluta våra grid-taggar och avsluta våra column definitions-taggar och så vidare. Tiden är kommen att provköra. Kontroll F5. Här ser vi då att i vårt grid, i vårt yttre grid så att säga, så hade vi då en cell, den stora klumpen i mitten. I den stora klumpen i mitten har vi nu tagit och skapat oss ett grid. Och i det här gridet så har vi då skapat oss två kolumner, tre rader och satt en annan bakgrundsfärg på den där. Nu tycker jag det är dags att fylla den här med lite saker. Stänger lite fönster vi inte använder. Hoppa tillbaka till Visual Studio. Och nu ska vi då se till att fylla lite knappar i det här nya gridet som vi har skapat oss. Var noga med att ni befinner er inom gridet när vi vill göra knapparna. Om jag hade ställt markören där och skapat knappar så hade jag befunnit mig utanför gridet. Det hade inte blivit något vidare det här. Men jag tar och placerar mig inom mitt grid, det vill säga här, för att få knapparna inom det gridet som jag önskar. Jag skapar mig en button. Hundra bred och 30 hög i vanlig ordning. Vad ska vi kalla den? Nested. Upp vänster. Nästa, det är väl inget riktigt bra svenskt ord kanske, men i alla fall. Nu ska vi då berätta var någonstans det här objektet ska befinna sig. Det vill säga var, i vilken grid ska det här befinna sig. Och eftersom vi befinner oss i ett nytt grid. Vi befinner oss ju inom det här inre gridet som vi gjorde. Vi befinner oss i det här nästlade gridet. Så vill vi ha någonting upp till vänster så är det ju grid row 0. Och grid column 0 som jag håller på med. Så, det var första knappen det. Vi skapar oss några till. Lägger den här upp höger. Om den ska finnas upp höger så innebär det att den ska finnas på rad nummer 0 och kolumn nummer 2. Två knappar, vi gör knappar där nere också. Nested ner vänster. Och eftersom vi vill ha den ner till vänster så blir det alltså på row nummer 2, det vill säga den inre undre. Och kolumnen
Den ska ju vara till vänster, så vi säger att kolumnen är 0 på den där. Sista knappen. Vi lägger till en bredd och höjd i vanlig ordning. Jag börjar kunna det där med att skriva bredd och höjd på dem redan nu. Nested ner höger sätter vi på den där knappen. Och eftersom den ska vara ner till höger så blir det då rad nummer 2 och kolumn nummer 2. Där! Dags att titta på om den här knappen landade någorlunda ungefär där vi hade tänkt oss. Kors! Den hamnade precis där vi hade tänkt oss. Ser att jag borde ha gjort mina knappar lite bredare för texten fick inte riktigt plats på knappen. Men vi kan väl kalla det för en av de grejerna som inte är så jätteviktiga, va? Jag vill göra en knapp till för att visa hur man kan spänna över kolumner. Jag vill ha en knapp precis i mitten på den här sidan. Alltså på rad nummer 2 fast den ska spänna över båda kolumnerna. Jag vill använda det som vi kallar det i HTML-tabeller för span och se till att sammanfoga cellerna på rad nummer 2 här. För att göra en sån knapp som landar precis i mitten så gör jag ungefär på samma sätt som förut. Jag gör mig en button med en bredd och en höjd. Nested i mitten säger vi på den. Den ska finnas i rad nummer 1. Den ska finnas i kolumn nummer 0. Och det som gör att vi spänner över två kolumner här är att vi säger grid.columnspan är lika med 2 stycken kolumner ska den här spänna över. Alltså vi tar på rad 1 kolumn 0 och berättar att det här objektet ska spanna över 2 stycken celler eller 2 kolumner rättare sagt. Och så tittar vi på hur det där ser ut. Så där. Vi har nu fått lite olika fält och lite olika knappar som vi har placerat överallt. Jag tycker att det här är så vackert att jag känner mig helt färdig med den här sidan. Jag kan därför ta bort mina show grid lines därför att det här är ju redo att skeppas och då behöver jag inte visa upp mina grid lines. Jag säger den yttre och den inre ska inte ha några grid lines och så tittar vi på hur det där ser ut. Så, vi har skapat oss en layout med hjälp av modellen grid och vår grid består av en yttre grid med en stor cell i mitten. Den här inre cellen i mitten innehåller ett grid och i det gridet har vi skapat oss en ny layout med 3 stycken rader och 2 kolumner. Dessutom så hittar vi på något så himla lustigt att vi tog och körde en liten column span på de 2 kolumnerna i den inre mittre cellen här. Dags för er att testa och leka med grid panels och sen fortsätter vi i nästa modul och då ska vi använda en layoutmodell som heter wrap panel. Sätt igång och testa med er.